I veckans avsnitt av Sparpodden. Jag tror att priserna kommer fortsätta falla för dem och de kommer få det jobbigt. Det är ju fortfarande så att appen är bedrövlig vad gäller översättningar och sådär. De kapsade sig fullständigt på linsidan för 2 år sedan när de förlorade hela den kinesiska marknaden. Man blev lite chockerad i senaste rapporten när de växte antalet anställda med var väl 16 000. Och gå in på Disneys app idag, den ser ju ut som en Netflix. Det ser inte ut som en Disney längre. Så att jag tycker de har förlorat lite väg här. I veckans avsnitt ska vi prata om Amazon, Google, Facebook, Sony, Microsoft, Nvidia. Det blir ett techbolag för hela slanten. 100% techaktier, 0% kallprat. Men jag ska inte beröva mina gäster på en introduktion. Så jag säger varmt välkomna. Vi börjar med Inga Heidorn som sitter på GP Bullhand. Ja, det stämmer. Filip Oman på Öhman Fonder. Ja. Och Johan Roslund som kör egen bok, va? Stämmer. Och så här enkelt är det. Det är en panel. Jag kommer dra fram lite ämnen och ni kommer få diskutera. Och det första ämnet, det är Meta. Eller Facebook helt enkelt. De har gjort så att Zuckerberg har gått all in på Metaverse. Det ska bli det nya. Man har satsat enorma summor. Och än så länge har det inte burit frukt. Så frågan är helt enkelt, är Mark Zuckerberg helt galen eller är det här framtiden? Vi börjar med dig, Inge. Jag skulle säga så här, han har ingen val. För om du tittar på Return on Capital Investor på den gamla enheten så är det ju fantastisk. Men i och med att det vi kallar inventory kommit att växa så enormt, antal konkurrenter, antal så att säga reklamplatser, plus då att hans så att säga tid på nätet har minskat, så faller ju hans CPM, det vill säga hans priser, som är en exchange. Och då har han inget annat val än att flytta sig till någonting annat som gör att hans return on capital investor stannar högt. Och då måste han satsa på något nytt. Ja, alltså alla techbolag är väl livrädda för att det ska komma någon ny aktör och ta hela deras marknad. Och det har ju Mark Zuckerberg pratat om många gånger. Nu har det ju kommit en aktör, TikTok. De har dessutom fått stryka av Apple genom att de gjorde sin integritetsändring då i iOS. Vilket gör att de får mycket svårare att tjäna pengar. Så det är inte helt förvånande att man måste ta sig vidare på något sätt. Nu verkar väl som marknaden ändå har bestämt sig för att det här kanske inte är någonting. Att satsa så mycket pengar som Mark vill i alla fall. Och det är väldigt tydligt. Investerare vill att okej. Okay, ta ner din budget. Den måste ner. Vi vill se de här pengarna i företaget, inte ut i Metaverse. Det de vill göra är lite som ett eget ekosystem. Som du var inne på i DFA, för Apple så har de ju blivit utstängda på att få data. Google kommer göra likadant. Då vill man ha sin egen lilla värld där man både kan hänga, man kan shoppa, kanske med liksom, man blinkar på en vara och så har man köpt den. Det är väl ett drömscenario. Och man inte då behöver gå via Apple och Microsoft. Eller Apple och Google. Men som tiderna ser ut nu så är ju inte den här jättestora investeringen som man har närmaste åren för någonting som kanske betalas om 5-10 år. Om det ens någonsin kommer bli en jättestor grej. Det är ju ingen som aktiemarknaden gillar. Och det ser vi på aktiekursen i år. Det är nästan ner 70%. Men å andra sidan så, du Inge sa, han har inget val. Nej. Och om han inte har någon val så är det väl bara att sätta full gas åt det hållet? Eller ska man köra halvfart åt det hållet? Eller vad? Jag tror aktiemarknaden har, så här, i och med att vi är i en nedgång så är ju aktiemarknaden alltid skeptisk i en nedgång på börsen. Och då blir det ju att man är skeptisk mot satsningar och skulle nästan vilja se att de bromsar lite grann och delar ut pengar eller återköper av aktier eller någonting. Och att det finns en bra balans där. Och marknaden tycker att den gasar lite grann för hårt. Men jag tror inte att han kan bromsa, för att det är inte bara TikTok, titta på Walmart, titta på Apple, titta på Amazon. Amazon är 5 miljarder dollar nu i ads market. Apple är också 5 miljarder. De växer enormt snabbt. Så man har ingen val, så den här kakan kommer försvinna rätt så snabbt, så han måste flytta sig snabbt. Så han har inte tid att vänta. Jag är inte lika säker på att det är rätt område att satsa på och att om de verkligen har något annat område än sin traditionella sociala medier-business. Men då blir jag nyfiken, du verkar vara har du Meta i portföljen? Nej, vi äger inte Meta. Och Inga? Nej. Och Johan? Nej. Nej, ingen av er tror på det i egen...
Nej, det är kanske inte helt förvånande eftersom det är så mycket osäkerhet. Förvisso är ju värderingen låg, ska vi komma ihåg. Så det är klart att det finns massa uppsida om de nu skulle lyckas med Metaverse eller att de faktiskt skulle få lite rebound här i sin reklambusiness. Det är ju trots allt så att det är i en marknad just nu där reklam är ju tillfällig på nivå. Det är ju en cyklisk marknad. Det kan ju komma tillbaka och det kommer ju gynna Facebook också och Instagram. Och om man ändå kikar på värdering så är det någonstans som... De har väl tagit kanske mest stryk av de här stora techjättarna. Och de saknar en egen plattform som du nämnde. Men om de skulle lyckas, är inte uppsidan störst där då? Ja, men värderingsmässigt, så här, om man tar bort förlusterna så själva family of apps som de kallar det, värderas väl till kanske 11 gånger... EBIT, så det är ju hyfsat lågt, väldigt reklamberoende dock. Jag tror det de gjorde när de gick från desktop till mobil, som ingen trodde, då handlades ju aktien ner väldigt kraftigt också. Och det var ju en annan fas också när Instagram och Snapchat blev stora, där man lyckades vara väldigt snabba och kopiera och sådär. Så att de har ju en historik ändå att vara snabbfotade. Så det talar väl för dem, men jag tycker risken nu kontra rewarden och allt annat också har kommit ner, ändå inte gör att det är jätteattraktivt för mig att investera i nu. Jag tror också estimaten är helt fel. Jag tror estimaten ska ner rätt och drastiskt. Jag tror inte att det är en cyklisk marknad på det sättet att antalet inventory har kommit upp så enormt. Så det är en helt annan marknad just nu. Och det här gör ju det som har gynnat dem, Facebook Exchange, under uppgångarna. När de har en budaktion. Och nu har de mycket mer programmerare som köpbeteendet. Om man verkligen kollar på underliggande data. Och det gör att jag tror att priserna kommer fortsätta falla för dem. Och de kommer få det jobbigt. Okej, okay, och vi kommer säkert återkomma till Meta lite under tidens gång. För ni märker att de här techbolagen går in i varandra. Det är lite av det som de har gjort. De har ju tagit... typ allt inom tech och delat mellan sig. Ett annat bolag som är superstort, som inte har gått så illa i alla fall, Alphabet, Google helt enkelt. De sitter med en gigantisk kassa. Alltså den är helt absurd stor. De skulle kunna verkligen satsa på det ena och det andra. Men vad... Och det gör de redan. Men vad gör de? Vad ska de göra? Det finns ju ett skämt i marknaden som jag har hört nu sista tiden. Som är, hur många jobbar på Google? Hälften. Det finns alltså väldigt mycket resurser. Ja. Får jag också dra ett till skämt på Meta. Det är att, Meta har ju sett, det är techbolag, det är därför vi pratar om det. Men fler och fler analytiker tycker att de borde vara ett energibolag, för de bränner så mycket pengar. Mm. Förbränner pengar, ni fattar. Men tillbaka till Alphabet. Det är klart att de har mycket kassor. De är kanske lite feta. Men en del av de här satsningarna tror jag kan åtminstone eventuellt bära frukt. Waymo är en väldigt stark aktör inom självkörande bilar som sannolikt ändå kommer vid något tillfälle. Det har ju skjutits upp hela tiden. Det var ju liksom prat om att det skulle ske nu i princip. Men 2030 kanske är liksom det tidigaste man kan tänka sig. Så har de ju ett antal andra bolag i den där produktportföljen. Men jag tror att investerare nu i alla fall sätter mer press på Google än tidigare att försöka på något sätt använda de här pengarna på ett annat sätt. Det är min gissning i alla fall. Man blev lite chockerad i senaste rapporten när de växte antalet anställda med 16 000. Ja. I de här tiderna när de flesta andra drar ner. Nu är det väl så att det är svårt att sluta anställa och så liksom är det en process. Men de har ju gjort en del. De har lagt ner Stadia till exempel inom cloud gaming. Där de också har betalat tillbaka det alla köpt spel och hårdvara för. Så det blev ju en ganska dålig affär kan man ju säga. Men det är ju ändå en bra stämpel. Och jag tror deras CFO Ruth Porat, hon har ju ganska stort förtroende i marknaden att... liksom, de ska inte göra de här satsningarna som ligger väldigt, väldigt långt. Men du har rätt, de har faktiskt lagt ner saker. Ja. Så disciplinerande ändå. Ja, och Waymo så finansierar man ju inte själv längre heller. Så att jag tycker de har gjort rätt mycket. Och Rosberg, hon har hållit på och flyttat det här bolaget senaste 12 månaderna till att vara kassaflödesorienterad. Jag tror att mer det handlar om att de inte riktigt vet vilket... nästa håll de ska ta med sin stora rörelse. För de är ju också under press. Search har ju TikTok, det har ju Search på Walmart, det har ju Search på Amazon.
Så att nästan varenda, så att säga, stort konsumentbolag har ju sin egen ad search business snart. Så att de är ju under press. Och nu får vi se här. Ja, skulle inte förvåna mig om du har Apple som ett searchbolag om 12 månader. Så att jag tror att hela de är ungefär lite grann som i Metas position, så att säga, med sin gamla rörelse, och måste fundera lite grann på vilket håll man ska vända sig åt nästa. Men de har samtidigt, vet jag, att Google Pixel som de lanserar, de har ju haft det ganska länge och så, men kan inte hårdvara vara en del av framtiden? Mer och mer hårdvara? Jag tror inte det. Det är sällan ett koncept som man tjänar mycket pengar på. Apple är ju liksom ett undantag nästan i hårdvara. Sony i viss mån har ju faktiskt lyckats också. Men ofta så måste man ju addera massa tjänster runt omkring. Så, jag det är snarare AI och cloud som de prioriterar. Och i nästa steg, om man talar om mjukvara och hårdvara, så tror jag att den här Renault-dealen de gjorde var stor. Att man kommer in och så styr man upp mjukvaran för hela ekosystemet runt bilar och sådana system. Den tror jag är mycket, mycket större. För den största produkten vi köper, förutom vårt hus vi köper, är ju bilen. Och vi får ju massor med datapunkter och sånt runt bilen. Så att den här Renault-affären tror jag var väldigt, väldigt viktig för dem för Google. Men kan vi bara ta oss fast vid självkörande bilar då? Eftersom nu pratar om att Google gör en satsning där. Alltså så här, det kommer ta ett tag. Det låter lite som Metaverse, någonting åt det hållet, självkörande bilar kommer vi ha, det är bra att Google har någonting åt det. Men hur väl vill investerare höra om det, liksom, 8 år fram i tiden, 2022? Liksom? Jag tror inte det, och L4 som vi pratade om då, alltså den nivån på självkörande bilar, tror jag är långt borta, det är 2030 och vidare. Och ni såg ju nu att Ford stängde ner sitt projekt här och tog en jättekostnad för det, så det tror jag är långt borta. Om vi talar L2 och L3, det vill säga små hjälpmedel, så kommer vi nog komma. Men vad jag tror kommer tidigare än det, det är ju som självkörande små robotar som delar ut post eller någonting sånt. Självkörande bilar tror jag, ja, det ligger rätt långt bort, för att det finns ju rätt mycket problematik med det där om det händer någonting. Ja, det är ju mycket regelverk, mycket juridik, mycket jurister som ska bli involverade i det här. Så det tar längre tid uppenbarligen. Och det är ingenting ni vill höra att Google storsatsar på, eller? Alltså de storsatsar redan och de ligger långt fram. För min del så är det inte hela världen om de satsar ett par miljarder dollar i den här verksamheten framöver. Det kan de faktiskt göra, för den kan bli rätt stor. Men ändå, det är en kassako trots allt, Google fortfarande. Är det ändå så att blir de pressade? Är det någonting ni tycker blir aktivt då jämfört med till exempel Meta som har så mycket risk runt sig? Det måste finnas en... Google har inte samma risk som Meta, nej, eller? Nej, ja, det har han ju inte. Alltså, det är en bra verksamhet i stort. Visst så finns det aktörer som vi nämnde här som skulle kunna gå in i deras search-verksamhet, men det är ändå den ledande. Det är inget du tar bort på din... Vad kan du inte klara utan på din telefon eller på din dator? Alltså, search är ju där. Det skulle jag aldrig ta bort. Det är svårt att klara sig utan det. Så de ligger ändå starkt till. YouTube är ändå en av de ledande medium som finns idag. Så väldigt, väldigt starka. Och inte så dyrt heller. Men vi pratar ju en marknadsmultipel i princip, i alla fall i USA. Då. Så är det P20 eller något sånt, 21. Så att, och inte alls samma risk. Vi har, men om vi går vidare från Alphabet till... Det som kanske är det de har lite grejer i, men de konkurrerar i, och det är moln, tänker jag, men till exempel Amazon är jättestora med AWS och annat. Där var det ju, i alla fall för några år sedan, så pratade man om att det var världens kassako för de här techjättarna, de här molntjänsterna. Och sen har det blivit mer och mer konkurrens och det har väl någonstans börjat mättas. Är det fortfarande så att man tittar på de här molntjänsterna som kassakon framåt, eller hur ska man börja värdera det? Jag tycker fortfarande att det är det, och jag tycker inte det speciellt mattas speciellt mycket. Det växer ju enormt mycket om man tittar i pengar istället för procent. Kakan är mycket större. Däremot så har det ju aldrig varit en kassako för Google. De är ju nummer 3 i marknaden och har ju en liten uppförsbacke och tar igen, som Johan sa, med förluster och sådär. Men
Det kostar ju pengar att ligga på topp, och just nu så har vi då ett kvartal där, ja, vad folk uttrycker som optimerar, men det är ju ett antal saker som händer samtidigt det här kvartalet. Ja, det optimeras kostnader, men det sker ju också stora förändringar på chipsidan, så att du tar ju inte och lyfter in gamla chip när det precis kommer ut nya. Så många väntar ju på Genoa ska komma ut då, och så du kan släppa ut de nya, så att säga, produkterna, och det gör ju att det blir ett andningshål här emellan, man väntar lite grann, men den underliggande efterfrågan att lägga saker ut på molnet och spara kostnader för företagen, den finns ju absolut där. Ja, om vi ser på Amazon så är det ju i princip hela värdet på bolaget ligger ju i AWS. Det ligger ju inte i detaljhandelsverksamheten. Möjligtvis den tredjepartsrörelsen då, den är ju stark, men deras egen e-handel tjänar de inte pengar på. Så att värdet i Amazon är ju väldigt mycket AWS. Så skulle du separera det, så skulle du nog nästan få hela marknadsvärdet. Ja, men exakt. Some of the parts-värderingen är ganska rolig i Amazon där. Om man sätter, nu är ju värderingen självklart kommit ner på cloudbolag, men bara den delen skulle ju bära börsvärdet kanske idag. Och sen som Inge nämnde förut, advertising-delen, alltså när man söker på något inne på Amazon och man har sponsrade länkar, drar ju in otroligt mycket och växer ju starkast i branschen om man jämför med de stora spelarna. Så att bara de två delarna är ju både tillväxt och ganska hög multipel delar. Men då är vi helt enkelt inne på Amazon nu, och då stannar vi väl där ett tag då. För det är ju ett bolag som på många sätt är helt otroligt i sin tillväxtresa, som också är lite udda. För du nämnde ju att, så här, Filip, du nämnde att de har ju sin verksamhet som alla känner till. Att man köper och säljer saker på Amazon. Det är verkligen den stora biten. Men de tjänar knappt några pengar på det överhuvudtaget. Utan nästan all vinst kommer ifrån Amazon Web Service, deras molnverksamhet. Och då är det så här, ett, varför håller de på med den andra biten som de inte tjänar pengar på? Två, kommer de tjäna pengar på den andra biten? Jag tror man måste ta ett steg upp och så funderar man lite grann på vad Meta, vad Apple, vad Amazon, vad Google egentligen är. Och man skulle nästan säga att det är ett nätverk av företag. Så att även fast man har rörelser som inte tjänar pengar, så föder de andra delar av bolaget, antingen med data eller med kunder eller någonting annat. Så att det här är ju stora konglomerat som, där man inte kan titta på varje del enskilt, utan allting hänger ihop så att säga, och man föder varandra, och därför blir det lite stökigt alltid när man tittar på Amazon, men ja, och det är ju dit det, så här, man vill äga så att säga, en stor kedja av produkter och tjäna pengar på. Ja, då säger ju själv i alla fall att de har synergier i det, så vi får väl lita på det. Och jag ska komma ihåg att AWS föddes ju faktiskt ur e-handelsverksamheten. Det var ju liksom deras. Men kan vi bara lita på att det är synergier? Eller så här, borde inte deras jobb vara att förklara för oss hur det är synergier? Men frågan är hur mycket vill de ge bort det? För det finns ju också konkurrensmyndigheter och liknande som inte gillar de här sakerna. Man bandlar tjänster och sånt. Så att, jag vet inte hur... Man får inte prata för mycket om synergier. Nej, exakt. Jag tror inte de vill ge bort allt för mycket. Men om man tittar precis som Johan sa, om man går in och kollar på search business, ad business, kollar på Walmart nu, conference callet från det här kvartalet, och ändå de pratar om är så att säga att nu erbjuder de alla sina tredjepartsäljare en ad business direkt med search och allting sånt. Så det är otroligt lönsam business i businessen, men då måste du ha en business från början som når ut och som penetrerar marknaden. Så man, ja. Nej, men exakt, man skulle nästan kunna gå break-even i kärnaffären och sen tjäna pengar på ads och data och sådär. Det skulle kunna vara en strategi, och de har ju alltid haft det som strategi. Alla vinster har ju plöjts ner. Sen så har man ju, i handeln finns ju internationell och det finns Nordamerika. Och den internationella delen, det märker man bara i Sverige, de öppnar ju väldigt många nya länder. Den kommer nog vara förlustbringande, men amerikanska marknaden där man har funnits länge och har väl en 40% i marknadsandel, kan man väl tycka att de borde ha lite starkare lönsamhet. Alltså, nu vet jag att vi fokuserar på globalt och verksamheten är stort, och det här påverkar knappt verksamheten överhuvudtaget. Men var inte Amazons lansering här i Sverige det mest antiklimatiska man någonsin har sett? Det kan man säga. Alltså, ja. Det är ju fortfarande så att appen är ju bedrövlig vad gäller översättningar och sådär. Svenskan är ju... Och jag tror fortfarande när jag får ett mejl från Amazon.se att det är ett spam-mejl, att någon vill ha kortuppgifter och sådär. Mycket märkligt. Man hör ju så här, oj, nu, när de kommer då är det döden för det ena och det andra bolaget, och så kommer de och man tänker så här, är det det här? Alltså det var ju, ja. Nej, ja. Det var väl lagom lyckat, va? Ja, men man får ju också sätta i perspektiv, 10 miljoner invånare, hur mycket resurser ska du lägga ner?
Jag vet inte. Jag känner en översättare. Ja, men generellt så där. Hur mycket, ja, det är ju viktiga, de har ju viktigare delar. Och så här. Och sen tror jag också att nu finns de i Sverige, man satt ner så här, pinnen. Visst kunde man gjort det bättre, men jag tror inte man ser det så att säga som en viktig del. Tyvärr för oss svenskar som ska handla på Amazon. Då, men visst kan man göra det bästa av det hela. Ja, men ännu får man ju så här, när komiker berättar om hur de beställer saker och ting på Amazon och det dyker upp så här 2 sekunder senare och så känner man att det känner jag inte igen mig överhuvudtaget. Det är fortfarande på Postnords 1-2 dagar, kanske. Mycket intressant där om Amazon. Alldeles strax ska vi prata om Microsoft. Men först en nyhet från Nordnet. Så här är det. På Nordnet har vi någonting som heter aktielåneprogrammet. Helt enkelt att man lånar ut sina aktier och för det får man en extra inkomst. Sen vi startade detta 2018 har vi delat ut över 200 miljoner kronor till våra kunder. Det funkar så här. Du har dina aktier på en kapitalförsäkring eller pensionsförsäkring. Då sker detta automatiskt och pengarna du tjänar in från aktielåneprogrammet kommer in till kontot. Du behöver inte tänka på någonting. Vill du inte vara med så kan du anmäla detta till Nordnet så löser vi det så att det är helt frivilligt att vara med. Men för dig som är med, det är en extra inkomst. Du behöver inte göra någonting. Aktierna behöver bara ligga där. Du kan sälja aktierna när du vill. Men det är ändå bara nordiska bolag det här gäller. Fram till nu. För nu är nyheten här att utöver de nordiska bolagen så lägger vi till även amerikanska och kanadensiska bolag. Så där ja, har du till exempel en Amazon-aktie i din kapitalförsäkring, då kommer du kunna tjäna en extra slant utöver värdetillväxten och utdelningen, så tillkommer alltså aktielåneprogrammets intäkter. Men det var det om aktielåneprogrammet och nyheten från Nordnet. Nu tillbaka till vad som kommer härnäst. Senare i Sparpodden. De säger ju själva att om några år så ser de ju att marknaden för bilar för deras del är 3 gånger så stor som gaming. De är ju till exempel jättestora inom streaming. De är störst i Indien på det. Marknaden tolkade lite att man gjorde det av en svaghet. Man såg att det här var en stark konkurrent. Vi är tvungna att köpa de här. Det är otroligt på det när man kollar deras kapitalmarknadsdagar och så där, vad det kan bli i framtiden. De visar hur som en skogsbrand, hur man i realtid kan räkna ut var den kommer sprida sig. Om vi då lämnar Amazon lite grann, återigen, de här går hand i hand till varandra, så tycker jag vi pratar om Microsoft. Det är väl någonstans investerarnas favorittjänst som de levererar, de kommer med nya grejer, de är inne i gaming där och de har prenumerationstjänster på saker och ting som alla inom olika jobb på kontor använder. Hur ser du på Microsoft då? De har ju lyckats att komma tillbaka för ett antal år sedan. Nu vet jag inte exakt vad vi pratar om, men säg 2008-2009, då var ju inte Microsoft speciellt hett bland investerare. Så de har ju haft en otrolig resa från att vara ett tillväxtbolag, stort växande, till att sen efter kraschen då, 2000, egentligen inte komma tillbaka förrän 7-8 år senare. Och nu är de ju ett av världens ledande bolag, det näst största bolaget på börsen i världen. Och det har de ju gjort dels genom att bli starka på moln, men sen så den här Office då, som har varit otroligt stark, 365, spel som du är inne på, serverbusinessen, de har lyckats verkligen. Och det man, precis som man säger i historien också, du får inte glömma att när Steve Ballmer var där så var det inte lyckat. De köpte på sig Nokia-telefoner och så vidare. Ja. Massor med dumheter, så att de har en annan ledning nu som är mycket mer fokuserad och har lyckats väldigt, väldigt bra med sina bett som har tagit i marknaden, som är rätt aggressiv också. Och ja, liksom vi pratar om Google, köpt på sig cybersäkerhet och allting sånt. De försöker bli one-stop-shop. Men sen har vi också det här med synergier och så vidare. Och, ja, vi vet ju till exempel att det pågår en diskussion med konkurrensmyndigheten om Slack och Teams och så vidare. Och så vidare. Så att det blir rätt grötigt så att säga på det sättet. Ju. Men det är ju, i nedgång i konjunkturen är ju väldigt, väldigt bra att vara bred. Ju.
Och till skillnad från de tidigare vi har pratat om så är det ju mer prenumerationsintäkter i Microsoft. Att de har ju ett lite högre, en högre värdering, det är väl runt P24-25. Men det som är lite intressant är ju att de går ju också in i de delarna som är lite mindre heta annonsmarknaden. Man såg ju deras partnerskap nu med Netflix. Netflix är väl att Microsoft är de enda som inte direkt konkurrerar med dem, som ändå är en stor annonsspelare. Så att Microsoft kommer göra den här nya annonsdelen, tillhandahålla annonser i Netflix. Så det blir lite kul att se, även om det är på marginalen och inte spelar så stor roll för Microsoft. För annars är ju det som skiljer Microsoft mot till exempel ett Alphabet eller Meta och så, att det är inte så mycket ad revenue, utan de har ju verkligen lyckats ta betalt för sina grejer. Är det en sån fördel för er investerare? Ja, det är det ju i stort sett. Det får man väl ändå ge dem. Rimligtvis så ska det bli lite mindre cykliskt. Och reklamkakan kan ju bara bli så stor som den... Alltså den kan inte bara växa till all oändlighet, även om man kan tro det. Och nu har det ju gått från din traditionell reklam till digital reklam, som har hjälpt väldigt mycket de här bolagen som vi pratar om idag. Och till slut så är ju det 100% i princip digitalt. Så då finns det inte så mycket att växa av den kakan. Jag gillar ju reklamintäkter, för att jag tycker att det är så otroligt bra marginaler på det. Så att jag har ingenting emot att Sander tar och gör det här med Netflix och så här. Och tittar du i år till exempel, så ja, digitala växer ju fortfarande, men det är ju vissa delar av den digitala som har jobbet. Så tittar du på de stora reklamhusen där, Interpublic och sådana här IPG och sådana, de är ju inte ner i år. De är ju upp 8-9% i år. Så att man får ju sätta reklammarknaden inte svag i år. Vi måste sätta det i perspektiv. Utan det som är svagt, det är ju det benet där borta, där har Facebook och dem. Och det är ju igen drivet av prissättningen, inte antal reklam så att säga, inslag, utan det är ju att prissättningen är ner nästan 20%. Och då blir det lite motstånd. Och om vi då har ett så speciellt läge där, om vi tar spel då, i Microsoft. De krigar ju med Game Pass, vilket jag upplever är gaming as a service i sitt esse. Och där håller de ju på att kriga med Sony bland annat och konsoliderar hela spelmarknaden ihop med Sony. Hur ser vi på det? Det är ju en skalbusiness, och det är därför vi, till exempel på GP-bullarna, vi har ju inte ägt Embracer och tror fortfarande att Embracer kommer att ha en tuff framtid här. Det är ju en skalbusiness, och tittar vi bara, tar de senaste 3 veckorna, gamingmarknaden sig själv är ju rätt svag, men kolla de senaste veckorna så har ju Call of Duty som är ute, säljer för $800 miljoner på 3 dagar. Sen har ju Nintendo som kom ut med Pokémon, säljer 10 miljoner copies på 3 dagar, vad är det, $500 miljoner. Sen har ju Sony PlayStation som kommer ut med Gods of War, Ragnarök, säljer 5 miljoner copies. Så att, har du en bra titel så säljer ju bra, men titeln kostar ju lika mycket för alla att tillverka. Så den ska ju programmeras och byggas ihop. Sen ska du ut och marknadsföra och sen ska du skala upp den här. Så att skala är ju verkligen viktigt här. Även fast du inte kanske alltid har de mest uppfinningsrika herrarna eller damerna som sitter hos dig då, i och med att du har den skalan och de vill sitta på egna studios. Men för att nå ut och bli långsiktigt lönsam så behöver du skala åt ett antal titlar. Jag tror ju, rent filosofiskt så är det ju dåligt för spelare och konsumenter. Jag tror det i alla fall. Man vill ju på något sätt att det ska finnas så mycket mångfald som möjligt. Och jag tror väl också att det kanske inte blir helt lätt för Microsoft att driva och få igenom det här sista eventuella köpet då. Activision. Alltså. Vi får väl se. Sony vill det ju definitivt inte förstås. Jag är inte, för tillfället är jag inte jättesåld på att köpa spel, mycket spelbolag, inte den typen av bolag i alla fall. Sony har ju mycket annat i sin verksamhet som jag verkligen gillar. Och nu ska vi bara förtydliga för alla svenska lyssnare att det är gaming vi pratar om fortfarande. Ja, gaming, inte spel. Yes. Spel får vi inte investera i. Nej. På Öhman.
Nej, men Activision-budet är ju lite intressant, för det handlar ju lite om marknaden som att det inte ska gå igenom. Det är nästan $20 upp, 75 mot väl någonting på 90. Warren Buffett var ju inne rätt tidigt och spekulerade att det skulle gå in. Men det har ju kommit en del negativt, vi pratade lite om det innan, Sonys inlaga och sådär. Men vi får se, om budet faller så får ju dels Sony, jag tror det är $3 miljarder i break, eller Activision får en $3 miljarder breakup fee från Microsoft. Handlas väl efter de här succéerna, också Call of Duty går ju superbra. Även Candy Crush från svenska King fortsätter ju rulla på jättebra. Så att den ser inte jättehögt värderad ut även på de här nivåerna om det inte skulle bli något bud. Och då har vi pratat om Microsofts synvinkel, men vi har ju en på andra sidan pölen som krigar, och det är ju Sony. Sony är ju global och gaming är ju en del, men det är ju inte allt. Vad känner vi om Sony? Jag känner, kan säga starkt förstå. Nej, jag tycker Sony är ett fantastiskt bolag på många sätt. De är ju en av de få bolagen som har lyckats i årtionden och faktiskt behålla sitt varumärke starkt, och också inom hårdvara. Det är inte så många som har gjort det. Sony var ju liksom det hetaste varumärket i slutet av 80-talet, början av 90-talet. Walkman bland annat. Eftersom det är min generation så blir det kanske lite extra starkt för mig då, så jag får ta det med en nypa salt. Men de har väl ändå lyckats behålla den positionen. Sen är de ju starka på smartphones i och med att de gör de här halvledarna som möjliggör kameror egentligen. Det är det man nästan måste förtydliga. Man kanske tänker att med Sony-mobiler är inte så sålda. Nej. Jo, men de är under... leverantör till jättemånga mobiltillverkare, så att de har ju ett stora ben där. Ja, det är de, till alla Apples telefoner, så du skulle inte ha den kameratekniken idag utan Sonys halvledare. Sen är de ju starka i musik, de är en av tre aktörer där på musikförlag och musikbolag då, musik. Och det är ju en väldigt bra business också, stabil, drivs ju av digitaliseringen, Spotify och andra som men även en ny typ av reklam då, TikTok, kortvideos som använder musik i stort sett. Så de har ju egentligen tre väldigt starka ben att stå på, och gaming är ju bara en då. Och om jag bara får lägga till en till grej som jag tycker är kul med musikbiten, är att jag har ju kollat vilka som äger vilka. Och de äger ju, ta mig tusan, allihop av varandra. Sony Music äger lite av dem, och de äger lite av Sony Music, och de så här kors. Ja, det finns ju tre stora musikföretag, om vi ska kalla dem det, i världen. Och det ena är ju Warner Music i USA, och sen har vi Universal i Europa, och så har vi Sony i Japan. Och de äger ju egentligen allt, mer eller mindre. Och det är väl lite så som kanske spelbranschen är på väg också. Problemet och risken med Sony är att de har ju en kapsejsar fullständigt på linssidan för 2 år sedan när de förlorade hela den kinesiska marknaden. Nu har de ju kommit in igen på 48 megapixelkamera-chippet, och den är ju väldigt stark för dem. Och så, de har ju en uppsving nu, men det är ju väldigt cykliskt, och den här tröskeln tyvärr i smartphone flyttas ju väldigt, väldigt snabbt. Men det som jag tycker är kul också med Sony, det är att ingen vet ju om det, men de är ju till exempel jättestora inom streaming. Filmstreaming, alltså en konkurrent till Netflix. De är störst i Indien på det, med deras samriskbolag. Så att, ja, det finns många delar som inte har. Picture säger vi ingenting om. De är stora inom bio också. Biofilmer. Så att de har ju ett antal ben som de har att stå på. Och bolaget är inte speciellt dyrt. Men det som marknaden är lite rädd för, det är den här cyklikaliteten och de stora förlusterna som kom väldigt snabbt när kameradelen inte kunde så här utkonkurrera de asiatiska konkurrenterna då för 2 år sedan. Och så tog man då nya tag och kom igång nu igen då, framförallt då med, som jag sa, 48 megapixeln. Men så nu är bara frågan, hur lång tid tar innan konkurrenterna ikapp igen, så att säga. Och vi har ju Sony som också varit inne i självkörande bilar. De har ju en samriskbolag med Honda, tror jag det var. Ja. Och de satsar ju, de tror sig bli leverantör till en stor del av framtidens självkörande bilar genom att de har image and sensing-delen. Mm. Men det ledde mig utsökt in på det här samtalsämnet. Självkörande bilar. Det är tekniken man har hört om, tekniken bolag satsar på. Men jag har ännu inte sett den som kör här i stan. Hur mycket fiktion är det här, och hur mycket reell investering är det i detta?
Jag tror att vi i vår fond, GP Bullens fond, så har vi ju rätt mycket exponering mot halvledare, mot bilindustrin. Så vi tror att många kommer satsa på det här området. Sen tror jag att vi är långt ifrån självkörande bilar. Men det finns ju ett antal steg på vägen med sensorer och liknande. Plus om du tittar på elektroniken i en vanlig bil, alltså bensin, dieselbil, så är den ungefär $400. Medan då tittar jag på elektroniken på en eldriven bil, så är det uppe i $1,000-1,500. Så att det finns rätt många sätt du kan spela det här på vägen. Du behöver inte gå hela vägen självkörande. Så att vi till exempel tycker om Infineon, som höjde sin guidance långsiktigt förra veckan. Och ja, det finns ett antal ämnen man byter här. Varför Infineon? Vad är det? De är nummer ett i världen på halvledare till bilindustrin. Och underleverantör till många av de här. Och sen någonting... så att säga, är nummer ett på de nya teknikerna, kisel då, som ska vara för att klara av frekvenser och spänningar som skiljer sig åt lite grann när du ska snabbladda en bil jämfört med 220 volt som är taget och sådana saker. Så att där satsar vi väldigt mycket, och självkörande bilar kommer komma åt det hållet, så att säga. Så att det är ett steg på vägen då. Ja, det är det ju. Jag tror inte heller det kommer komma i närtid. Och så jag är också mer inne på att det är bättre att satsa på någonting som ligger lite tidigare i tiden, och då har vi har ju aktiv säkerhet, men har ju framförallt elektrifieringen. Och vi gillar ju framförallt batteribolagen då, och inte minst ett koreanskt bolag som heter Samsung SDI. Så som man hör, namnet Samsung har ju en liten koppling till Samsung Electronics. Det är helt otroligt. Samsung-konglomeratet. Det känns som de äger ta mig tusan halva Sydkorea, känns som. De har ifrån vad som helst. Och du, Johan? Nej, men det var smarta grejer här. Jag har nog inte så mycket att tillägga. Jag tycker också att halvledarbranschen är intressant. Det vi har pratat om innan där är ju en del att det är ganska enkla chip. Att de kan dra hur mycket el som helst och så här. Men är du förklarar där att liksom just elektrifieringen är det som gör att det blir mer komplexa? För annars så pratar man ju om liksom cykeln, att det kan bli överkapacitet och så här på enklare. Jag tror marknaden är inte riktigt så här, de blandar lite äpplen och päron, så att säga. Om man tittar på halvledare och de här standardiserade MCPU:erna och sånt som finns i Renaissance, ja, alltså där är det ju en pris, det är lite som paper and pulper om man ska hitta det. Men om man då tittar på silicon carbide, som det heter, och titta på de teknikerna, det är ju jättekomplext att tillverka. Det är en eller två tillverkare i världen som kan göra det. Och jag har ju själv en Taycan, en Porsche, så att det är rätt kul när jag åker in och tankar och så står en Kia där och tankar, och jag är snabbare att tanka upp min bil än vad han har, för att jag har bättre chip med min bil. Eller ta Tesla Model 3 som den första som hade den här snabba chippen och som Infineon STM levererar till dem. Ja, då tankar du på 20 minuter istället för en timma. Och det spelar ju rätt stor roll här i världen. Och det leder mig utsökt in på Tesla. Ett bolag som tillverkar bilar. Men det har man hört i typ 2 år. Att man ska se det här lite som mjukvara. Det är inte bara hårdvara, det är mjukvara. Köper ni det? Nej, jag köper Tesla. Jag äger en Tesla. Men jag har inte ägt aktien. Mest på grund av att det har varit för dyr, tycker vi. Så vi har inte ägt Tesla. De gör bra bilar, de har en bra mjukvara, de har ju de här nedladdningarna över i luften då, som många försöker komma in på nu då. Och de har den mest effektiva bilen, den drar ju minst el av alla, så att de ligger ju en bra bit före många andra. Kommer de att ta de marknadsandelar som folk tror? Sannolikt inte. I USA har man ju varit helt dominerande, för det har inte funnits så många andra aktörer. Man har ju haft 70% marknadsandel eller något sånt. Det kommer ju gå ner med tiden. Så som aktie är mer tveksam, som bolag så kommer de ju finnas kvar och vara starka. Och jag tror absolut man får börja titta på mjukvaran där också. Sen är frågan hur standalone man kan värdera det. Men mjukvara kommer ju bli en stor sak inom bil. För det är ju så mycket data som vi sitter på när man åker med bilen. Och man får massor med information, vilken mack man ska tanka på och så vidare. Så att det händer ju massor nedladdningar och sånt. Så att det
hela den strukturen så, ja, så har ju vi rätt mycket investeringar i vår fond. Då. Vi har faktiskt inte batterier, det har vi inte. Men nästan allting annat inom bilen så har ju vi exponering mot dem. För att vi tror, ja, precis som jag pratade om Google också, där med Renault-affären, när det blir det här Google Car, alltså man styr hela allting, man mäter allting, alla bilar vet var de är någonstans och så vidare och så vidare. Planerar rutter åt den, hotellvistelse, inköpa mat, allt. Så att visst kommer det bli så. Och det, Tesla är ju där. Och sen, ja, förra veckan så annonserade sitt självkörande chip när vi pratade om det. Och det ska ju börja produceras av TSMC. Så de har ju till och med utvecklat halvledare själv också, hela vägen dit. Så att de konkurrerar med Nvidia. Så att Tesla är ju bredare på det sättet än många andra spelare. Men vi har inte heller någon Tesla-aktie i vår portfölj. Och Johan, har du en Tesla eller någon Tesla-aktie? Nej, jag tänkte säga det. Jag är nog den som kan bilar sämst här, som bor i innerstan alldeles bredvid där och är några år från en bil. Men intressant det du sa med Nvidia. De säger ju själva att om några år så ser de ju att marknaden för bilar för deras del är 3 gånger så stor som gaming. Och idag är väl bilsegmentet 2-3% eller något av omsättning. Så det kommer hända mycket i många bolag där. Det är ju bara att titta också, precis som man sa. Man har ju... Först ett modem för att ladda ner saker i bilen. Det är ju en smartphone, alltså det är ju en Broadcom-chip som ska ta ner så att säga, trafiken. Sen ska du ha för infotainmenten som är, ja, så här, det är som en dator. Så då ska du ha en CPU och ett grafikkort för det. Och sen är det hela själva laddningen och körningen. Så att, och sen är det säkerheten, sensorerna. Ska ha ett chip som styr sensorerna, känner av att det kommer bilar eller... Som min bil, den har ju så här smarta lampor som är helljusen alltid på. Och sen när den ser att så ställer den om sig själv. Jag behöver inte trycka på en knappar. Så att det händer ju massor inom bilen. Så att elektronikdelen där går ju rakt upp. Medan då mekanikdelen med SKF och de här går rakt ner. Och ni har ju nämnt bolaget som jag vill ha härnäst. Men det här faller ju sig perfekt. Nvidia. Känns som de har en underliggande marknad som växer väldigt långt. De är ju dock värderade. Rätt högt ändå senaste åren. Vad tänker vi om Nvidia långsiktigt? Vi är starka på så många områden. Det är ju det som är fascinerande att de har lyckats med det. De har ju, om man ser på de områden som ska växa i framtiden, artificiell intelligens, där ligger de ju längst fram. Självkörande bilar ligger de ju längst fram. Ja, så vanlig gaming naturligtvis har de ju de mest avancerade grafikprocessorerna. Och så vidare. Ja, det är väldigt många områden där de har lyckats behålla sin ledande ställning. Och det här är ju inga områden som kommer att försvinna imorgon direkt. Jag tycker om det här mellanoxförvärvet de gjorde för att få in så att säga, data-connectionen och få gå igång AI-delen och den här Hopper-chippen som har kommit. Det var lysande ju. Det var ett väldigt, väldigt bra förvärv. Och verkligen skåda in i framtiden nu när vi behöver snabbare connections mellan datacenter och man försöker lägga över mer och mer datamängd på GPUn från CPUn, alltså på grafikprocessorn. Så att de var väldigt tidiga med att se det och gjorde ett väldigt, väldigt smart förvärv där. Problemet lite grann för att Maxi-marknaden har med Nvidia är ju att GPU-marknaden har ju fullständigt kraschat. Och det är ju inte bara gamingen utan det var ju mestadels de här Ethereum-miningarna och allt det där som låg där också. Och vi har ju svårt att se igenom det där och se vad var egentligen den riktiga GPU-marknaden, vad var gaming och vad var så att säga, Bitcoin-mining. Men bolaget gör ju mycket intressanta produkter och allting sånt, men ja... Det behövs nog ett eller två till kvartal och så här, tvätta igenom den här nedgången av bitcoin mining på GPU-sidan. Ja, det är otroligt imponerande när man kollar deras kapitalmarknadsdagar och så där, vad det kan bli i framtiden. De visar hur liksom en skogsbrand, hur man i realtid kan räkna ut var den kommer sprida sig på liksom massa olika parametrar på vind. Och det här med digitala tvillingar, att man kan, Volvo när de gör en lastbil kan de köra den i 40 år och sen så se var det slits och så vidare. Så det finns ju otroliga beräkningsgrejer som man kan göra med de här GPU-erna. Och nu gör vi ju en podd som kommer att redigeras i Adobe Premiere Pro. Och okay. Adobe är ju... Och det jag säger det är för att om jag skulle föreslå för min redigerare att vi bara byter Adobe-programmet till något annat så skulle han protestera. Det gör inte. Och det gör ju att Adobe har ju en sån USP. Men visst har de gjort ett förvärv? Som, Figma. Ja, som var sådär uppskattat. Vad är det som händer i Adobe och vad tycker vi om det? I mean,
det känns ju lite grann som att de var tvungen att göra det. Det är det marknaden antyder här, att man, Figma tog så mycket marknadsandelar och är så otroligt lätt att arbeta i, framförallt att dela med, ja, så att säga, din kund och kunna visa realtid om ändringar du gör. Och Figma var ju också bra på att komma ut gratis till alla initialt och sen, ja, ta lite pengar efteråt. Så att Figmas försäljning är väldigt, väldigt låg, men utbreddheten av produkten var väldigt, väldigt stor. Så att, ja, var man tvungen att göra förvärvet eller inte? Det är jättesvårt att säga. $20 miljarder är $20 miljarder och det kostar ännu mer i aktiekurser eftersom de tar med aktier. Viss del också. Men samtidigt så det är ett område som, precis som du säger, som är växande. Det är väldigt viktigt. Och ni vet ju att nu kommer jag inte ihåg vad programmet hette, men Microsoft har ju en konkurrerande produkt som de kom ut med i veckan som de rånar ut gratis nu till heter Creative, va? Så att det är en tuff bransch på det sättet. Jag tror också precis det viktiga i det här var att marknaden tolkade lite att man gjorde det av en svaghet. Man såg att det här var en stark konkurrent. Vi är tvungna att köpa de här. Vi har inte en tillräckligt bra produkt. Det var svårt att tolka. Det behöver inte vara så. Och därför gick aktien ner väldigt mycket. Och det var ju det som de samband med att mycket annat gick ner, ska vi komma ihåg. Mm. Nej, men det har varit duktig ledning, men det är klart de fick nästan lite en förtroenderabatt efter det här köpet. Och Figma tog ju själv in pengar för ett år sedan ungefär till halva värderingen. Hur många onoterade bolag är det som har gått upp 100% de senaste 12 månaderna på i värdering? Så att det är klart, det var en hög prislapp. Men du vet att jag har talat varmt om Adobe genom åren. Är den kursen förändrad? Nej, det tycker jag inte. Alltså värderingsmässigt så är det ju otroligt, det är ju nästan bara SaaS-intäkter. De har en del liksom e-handel och lite sådana intäkter som är lite mer risky nu. Men dokumenthanteringen med PDF-formatet och hantera avtal tror jag är intressant framöver. Man ser ju DocuSign som var ett liknande bolag har ju haft problem. Så att jag tror att man har väl värderat ner den delen också. Så att just nu så är det en liten förtroenderabatt på vissa delar av Adobe. Och Adobe är ju som sagt väldigt, vad ska man säga, det är svårt att byta ut dem. De är väldigt sticky. Det gillar ju börsen. Men har man övervärderat det där eller hur sticky är de egentligen? Ja. Det nämnde du ju själv här. Jag tänker att det är så det är. Jobbar du med kreativa yrken, många använder sig av Adobes programvara och det kommer man inte byta ut. Ja, du har ju ett annat bolag i Australien som är Canva som har kommit in och tagit en del också. Så att jag tror att, alltså, även här går ju utvecklingen framåt, men Adobe är ju väldigt, väldigt stark och det är en halvkonservativ bransch ändå som är i, där man inte vill göra fel och alltså en kostnadsbas där kanske en 5-10% i, ja, så att säga, intäktsändring eller kostnadsändring då på program inte spelar så stor roll. Det viktigaste blir rätt och man kan jobba i det och så här. Så att jag tror att det är rätt sticky fast du har konkurrenter som kommer in. Det är lite grann som jag brukar säga ibland när man tittade på Cisco en gång i tiden. När man åkte till en högskola och så tittar man på vad nätverksteckningar lärde sig. Då lärde man sig Cisco CPT-teknik i skolan. Det var den boken man fick. Och här är ju lite grann samma sak i skolan. Man får Adobes böcker. Så att här, sätt igång, börja läsa. Ja, det är ju sticky som tusan om man utbildar sig i det. Mm. Men till något helt annat, för det här är, om ni kommer ihåg Fang, så finns det ett N där. Netflix. De har ju haft det tufft på börsen. Alltså, otroligt tufft. Och de var ju så älskade innan. Det var prenumerationstjänst. De hade liksom kassaflödesgenererande på en gång. Prenumeranterna växte. Och sen har det blivit lite sådär med den här tillväxten. Netflix, plus eller minus? Ja, för mig är det minus. Men jag tror att de har en klurig situation. Det är ju svårt med abonnenttillväxten generellt sett. Nu är de ju förvisso inne, de ska ju ändra modellen lite grann. De ska ju gå mot reklamfinansierad också då, så att man kan välja i större utsträckning. Så det, vi får väl se vad det leder till. Men tillväxten ser ju ganska klen ut ändå över tiden. Och så jag tror inte man kommer kunna betala upp speciellt mycket för det här bolaget.
Men det är precis som med Spotify, det är svår konkurrens när man har de stora techjättarna med otroliga kasser som vill in på området. Jag tror inte heller på annons, jag tror så här, få $3 billigare mot att se massa annonsering. Skulle nog inte jag göra. Jag tycker det fina med det att det inte är några annonser. De försökte ju komma in på spelsidan lite med mobilspel, har inte lyckats så bra heller. Duktig ledning, men jag tror att de kan få några svåra år. Och sen har ju, så vi pratar om den här konglomeratet Amazon Prime då, de bundlar sina försäljningar varor tillsammans med att du kan få en videotjänst. jag gillar inte heller. Jag gillar ju branscher som är tvärt emot vad konkurrensmyndigheten gillar. Jag gillar ju branscher där det är monopol, oligopol, strukturerade branscher. Det här är en ostrukturerad bransch. Alla krigar, alla slänger pengar efter den senaste saken. Och sen, som Netflix känns för mig nu, du tittar på någonting, 3 minuter senare har du glömt det. Och då måste de göra någonting nytt för att hålla mig kvar. Det blir inte så lönsamt. Och när vi tittar på Netflix så har de ju konkurrerat mycket med Disney som kom med Disney Plus. Och det går jättebra för Disney Plus, ska sägas. Även om Disney har haft det tufft dem också. Var det Disney som förstörde det för dem? Jag tror kanske också marknaden hade börjat bli lite mättad. Så jag tror inte bara det Disney vi pratar om. De hade ju redan i princip fyllt sin kvot i USA och ganska mycket så i Europa. Och så har man gått in i tillväxtmarknader. Och där är det svårare att få någon större, högre priser också på sin produkt. Så jag tror inte bara var Disney, men Disney är definitivt en utmanare. Är det Amazon? Amazon. Vad gick Amazon ut med nu? $11 för ett år i Indien, va? För Prime i Indien. $11. Var det mindre än $1 i månaden. Ja, du vet, det är ju inte därför som något som ja, du såg ju Disneys ASP var ju ner rätt ordentligt på Disney Plus här i senaste kvartalet. Och det är ju den här mixeffekten från USA och sen prispress i andra länder. Och så här, så att, det är en tuff bransch. Det är för många spelare som vill åt den för ögonblicket och ja, Apple och ja, nu är det sporträntigheterna stiger ju prismassor och sådär så att det kommer inte vara lätt. Och du Johan vet ju att du sa till mig att Disney Plus är så jäkla stickig för att har man småbarn så är det ta mig tusan ett måste. Men finns det risker där också? Ja, men jag tycker det jag säger är ju intressant att man inte backkatalogen, alltså de gamla produktionerna är inte värt så mycket, man måste hela tiden, det märkte jag själv här när Netflix och under pandemin inte, det liksom inte kom så mycket content under några månader, då är det lätt att man hittar på andra och man slutar under några månader och sådär, inte kanske kommer tillbaka. Men personligen så tycker jag att Netflix, den är lite, den ska nog gå långt innan jag tar bort. Jag tycker ju också Disney, alltså har förlorat lite grann för bakkatalogen där. Den tycker jag är fantastisk. Och det är det som man gillar med Disney, så att säga. Men nu tycker ju Disney göra en Netflix. Alltså nu ska de börja en svensk serie. De dedikerade förra rapporten som kom för några veckor sedan här nu. $30 miljarder till ny produktion. Det känns som att de ska göra Netflix 2. Och det för mig känns jättedumt. Alltså vad blir det för avkastning på de pengarna? Så att för mig, om jag var Disney, nu bytte de ju vd här, så skulle jag ta ett steg tillbaka och sen försöka, jag ska inte säga mjölka bakkatalogen, men lite grann, för det är ju ändå det man köper Disney för. Istället för att spendera massor med pengar för att göra ett nytt Netflix. Och gå in på Disneys app idag, den ser ju ut som en Netflix. Det ser inte ut som en Disney längre. Så att jag tycker de har förlorat lite väg här. Jag ska bara nämna att den nya vdn är gamla vdn. Ja, precis. Så är det. Som är otroligt populär ändå. Ja, men intervjuade för 2 veckor sedan han sa att det var skönt att vara på semester. Bobby Ege. Så att, ja, det svänger snabbt i hockey. Ja, men som sista grej då. Netflix, Disney Plus, vilka prenumerationstjänster har ni? Ja, jag har Netflix och jag har HBO. Alltså jag har allt. Du har allt. Ja, jag har 3 barn som ser mycket, jag ser och min fru ser ibland. Så att, nämn någonting så har jag det. Perfekt. Johan, du har Disney Plus va? Om Netflix och HBO. Men då så, det är nästan allt, men inte allt. Nej, men det var vad vi hann med i Sparpodden. Tiden är ute. Hoppas ni uppskattade 100% aktier, lovade jag. 100% aktier levererade vi. Vi är tillbaka nästa vecka på onsdag. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!